Du tittar på Vakna med Energy. Jag skulle berätta om den här filmen jag hade sett. Ja, vad är det för film? Du sa att det var lite pinsamt. Vi har ju pratat om filmer jag bör se. Ja. Jag har ju inte sett Forrest Gump till exempel. Den har väl alla då sett? Ja, väldigt många tror jag. Ja. Vad har du inte sett som folk gör? Matrix-trilogin. Ja, en sån sak. Sitter du inne på någon då? Det var någon ni sa att jag borde ha sett. Vi hade i alla fall Tur med vädret. Den har du inte sett. Ja, nej, den borde du se. Ja. Som svensk borde du ha sett den. Sällskapsresan. Någon av misstag mer. Ja. Ja, hur som helst. Jag satte mig igår, hade fixat fram den här filmen då. Hyrt. Jag vill inte säga hur jag kom åt. Nej, men jag tänkte så här, för det är lite hyrt. Skillnad att gå ner och bläddra. Nej, och välja. Jag är inte hyrt. Nej, jag hyr inte. Nej, jag har slutat med det sedan ett par veckor tillbaka. Du gör något annat lagligt sätt att ta en film. Absolut, kidsen mobbar igen om man säger att man har hyrt film. Man streamar eller något annat skit. Ja, det finns ju olika filmsajter idag. Okej, nu kommer det. Okej. Du såg igår. Igår såg jag. En torsdagkväll. Twilight. Twilight. Sluta. Ringer vi upp Daniel Paris och frågar om det här är slutet. Så, vänta, det är fem filmer tror jag. Är det? Fyra eller fem? Fem tror vi att det är. Ja. Är det inte Twilight? Det är väl det är filmer för 15-åriga tjejer. Inte direkt. Men det var inte det. Vad läskigt. Det var det inte var. Grejen var att... Vad var det? Jag fastnade direkt. Oj. Man kände så här... Fan, det här gillar jag. Det känns så konstigt att prata om det här med dig. Ja, men jag var helt chockad för att jag hade en sån bild av vad det skulle vara för typ av film och att jag absolut inte skulle hooka upp och känna fan vad jag tycker det här var bra. Det var inte det bästa jag sett, men det var väldigt mycket bättre än vad jag hade kunnat tänkt mig i alla fall. Ja, men det är självklart att det måste vara någonting bra. Det är ändå en stor Hollywoodproduktion. Det är kanske en av de populäraste filmerna i all time. Ja. Men jag tror inte du är huvudmålgrupp. Nej, det är definitivt inte. Men jag känner jag måste se uppföljarna nu. Ja, det måste du. I rask takt. Visst är det så att den är lite mörkare än man tror att den ska vara. Man tror att den ska vara väldigt så teenage-söt. Men den är lite mörkare. Ja, det är den. Och de här huvudrollskaraktärerna... han då... Edward. Spelas av... Robert Pattinson. Är det Edward han heter? Ja. Det är helt sjukt att jag inte kommer ihåg. Och var över den heter Jacob och spelas av... Taylor Lautner. Ja. Men Edward, han var ju mycket mer ödmjuk än vad jag hade föreställt. Jag trodde att han bara... Han kan ju såklart bli förbannad. men han var ju väldigt mycket mer... Det var också mjukt på ett annat sätt än vad jag hade föreställt mig. Förstår ni vad jag menar? Jag gillade storyn mellan dem. Men om då har du inte sett... men du måste se tvåan så att du kan bestämma vilket team du är på. Ifall det är team Jacob eller team Edward. Ja, men det där ska man ju inte dra sig in i så att man blir någon galning. Han gillade det. Vad är du för team? Behöver du ens fråga mig det? Jacob. Såklart. Men jag är därför heller inte förvånad att det har blivit vad det har blivit av de här personerna som kändisar. Nej. Och att folk blir helt galna i dem. Jag kan verkligen förstå det om man hade varit lite yngre. Jag gick ju och köpte Harry Potter-boxen till Douglas när han var typ 4. För jag tänkte... I Douglas, ja. Men verkligen till så här, jättebra så här. Det är många filmer och jag tänkte... Det handlar om en liten trollkarl. Men det är ju verkligen, som du sa, det är lite mörkare i Twilight. Ja. Harry Potter, det är också supermörkt. Har du sett Twilight? Nej, men du sa att det var mycket mörkare än man tror. Okej, jag tänkte det. Och Harry Potter, man tänkte en rolig film om en liten trollkarl som växer upp. Ja. Det var ju inte alls, det var ju otroligt obehagligt och mörkt och läskigt och skrämmande. Ja. Och liksom mycket mer så här brottas med mörka sidor mot det mörka, mot det goda och hela. Det är som en Star Wars-film liksom. Live i Kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.